Vi ska bege oss till USA nu för demokratkandidaten Joe Biden. Han gör ju allt nu för att vinna nyckelstaten Iowa inför primärvalen som ju startar i februari nästa år. Och Biden ledde ju länge i delstaten, men nu ser det faktiskt helt annorlunda ut. Vår korrespondent i USA, Stefan Borg, har hängt med på Bidens turné i Iowa. Hur pressad, Stefan, skulle du säga att Joe Biden är i det här läget? Ja, bara det faktum att han ägnade 8 dygn med ett stort antal möten runt om i hela den här delstaten. 2, 3, 4 olika möten varje dag. Det visar att han har tagit de här opinionssiffrorna på väldigt stort allvar, där han har fallit ner då och ligger runt 15%-sträcket tillsammans med Bernie Sanders och Elizabeth Warren, medan uppstickaren Pete Buttigieg ligger på 24%. Så det är det som är bakgrund till hans oro, och vi har sett resultatet av det den här veckan. Men som sagt, du har ju följt kampanjmötet nu i Iowa. Hur har det varit? Ja, lite förvånande kanske att Biden valde att ha ganska många möten på väldigt små orter. Vi var i Elkader som har bara 1400 invånare där, ungefär 150 personer deltog i det här mötet. 150 personer utav de 3 miljoner som bor i den här delstaten, så han har ju inte precis nått alla. Men det är klart att han räknar med att mediebevakningen är sådan att det ändå kommer ut till alla som är intresserade. Och sen fick han ju faktiskt stöd av en tungviktare inom demokratiska partiet också, som säkerligen kommer att hjälpa till en del. Berätta. Ja, det var John Kerry, för utrikesministern under Obama, och Biden själv var ju vicepresident under Obama. De känner varandra oerhört väl redan sedan 70-talet när de båda blev senatorer. Så att och John Kerry är ju väldigt tungt namn. Jag hörde också honom tala. Han var faktiskt väldigt bra, 75 år till skillnad från Biden som är 77. Jag tror att Kerry kan vara en bra draghjälte. Han var ju för övrigt själv presidentkandidat och förlorade mot George W. Bush 2004 när Bush omvaldes. Mm. Kort bara, Stefan, hur ser konkurrensen ut nu för Biden? Ja, men det är ju Pete Buttigieg som alla tittar på nu och som många har börjat tala om som en ny Kennedy. Han är 37 år, 38 om han skulle vinna presidentvalet. Och en helt ny stjärna som rycker med sig allt fler och fler väljare och sympatisörer som har ökat och som kommer att bli ett väldigt starkt hot mot den här 70-plus-gruppen som de andra kandidaterna kan sägas vara. Tack snälla Stefan för din rapport. Hör mer om Stefans resa i nyheterna både på morgonen och kvällen i TV4 Play.